Rullande snack med Vindal. Rullande snack med Vindal. Rullande snack med Vindal. Men vi hälsar välkommen upp Doggelito. Hej Dogge. Hej, hallå. Välkommen. Tack så mycket. Vi ska dra ett litet klipp för dig så du vet vilken slags lokal du befinner dig i. Jag befinner mig på Bränsta. Det är en ungdomsgård. Här kan ungdomarna arrangera något unikt som till exempel konserter, aktiviteter med mera. När bildades Latin Kings? Latin Kings bildades när jag gick i 7:e klass 1988. Då hade vi matte och vi sa till mattelärarna att om vi kan få slippa lite lektioner för vi ska uppträda och sådär. Så sa han okej, bara ni uppträder och gör en låt. Och så gjorde vi en låt så vi fick slippa lite mattelektioner. Så började vi rappa istället. Hur bildades Latin Kings? DJ Salla började i min klass, i 7:e klass. Och då var han intresserad av skivor och musik och sådär. Jag var hiphoppare redan då och hade hållit på med breakdance och rap och sånt där. Så att då bestämde vi att vi skulle göra en rapgrupp. Och det var så vi träffades. Vilken är din favoritlåt med Latin Kings? Min favoritlåt är en låt som heter Borta i tankar. Den skrev jag för många år sedan när jag var ihop med en tjej. Hon gjorde slut. Och jag blev väldigt ledsen. Och min mamma hade kommit på mig att jag tjuvrökte hemma. Så hon slängde ut mig hemifrån och gav mig en påse med ett par smutsiga kalsonger och en tandborste. Och så sa hon, nu måste du gå ut. För att jag fick inte röka hemma. Och då gick jag till trappuppgång nummer 27. Och då skrev jag den här låten Borta i tankar. Och jag var så fattig då så jag hade ingen mobiltelefon. För det var ganska dyrt på den tiden. Jag hade bara Telia-kort som gick till automater och kunde ringa. Men det där kortet det var tomt, jag hade inga pengar. Så jag kunde inte ringa någon heller. Så att jag gick till den här trappuppgången och då skrev jag den här låten Borta i tankar. Den går så här. Ibland vill man bara försvinna. Man må keff att aldrig få vinna. Lägga sig ner och aldrig mer vakna. Man tänker att på jorden finns inget jag ska sakna. Men efter regnet så kommer solsken. Även om mitt hjärta är hårt som sten. Två personligheter som en schizofren. Aggressivitet, svikelse och frustration. Greppa mikrofon, explodera som en kanon. Det finns inga vänner när man ligger svag på botten. Vännerna kommer när du närmar dig toppen. Precis som när man var liten. Vill alla ha största biten istället till alla skitlän. Ormar, vesslor, gamar och gas. Varje gång du dyker upp så blir det knas. Slingrar iväg, sticker iväg, chas. Jag greppar mikrofonen och sätter det på plats. Som Rocky Marciano i en 12-ronders match. Det enda jag hör är mitt hjärta som bankar. Jag är för långt borta mina egna tankar. Det var den låten jag skrev och det var den som jag tycker var den bästa låten som jag har gjort under alla de här 32 åren som jag har hållit på. Vad var roligast med att vara med i Melodifestivalen 2010 med andra generationen? Det var en pojkdröm att få vara med i Melodifestivalen. Alltså, grejen var att min fru hon dog 2004. Och min fru hon kom faktiskt från Jugoslavien. Och när hon dog så önskade hon en låt från Jugoslavien. Då var det enda bandet i Sverige som kunde spela den här låten. De hette Andra generationen och de bodde i Göteborg. Så bjöd jag dem till begravningen och de spelade den här låten. Så här jugoslavisk folkmusik. Och sen så, sen sa jag till de här killarna, jag bara, om ni någon gång behöver hjälp med att sjunga eller någonting så ställer jag upp. Och sen ringde de några år senare och sa, vi vill att du ska komma och sjunga en låt här i Göteborg. Så jag åkte till Göteborg och så sjöng jag den här låten med dem. Och så sa de vi ska skicka in den till Melodifestivalen.
jag tänkte så här, gör vad ni vill. Jag trodde att de skojade typ. Och sen skickade de in den och sen kom den med i Melodifestivalen. Och när jag var liten så 1983 så satt jag på en bänk i Alby och då var jag 7 år. Och då vann Carola Melodifestivalen med låten Främling. Och Carola, hon är också från Botkyrka där jag kommer ifrån, hon bor ganska nära. Och när jag såg henne vinna den, hon var bara 15 år, då önskade jag till Gud att hoppas jag en dag får stå på Melodifestivalen och sjunga på tv som Carola. Och till slut med den här animationen så fick jag göra det. Så det var en fantastisk dröm att få vara med i Melodifestivalen och uppträda och sjunga och göra sin rap. Liksom. Jag trodde aldrig att först och främst rap skulle få vara med i Melodifestivalen. Sen gjorde vi en speciallåt, vi gjorde typ som Balkan reggaeton, alltså Balkan-musik fast med reggaeton, rap typ. Och det är en stil som typ vi kom på själva. Och att få ställa upp med det i Melodifestivalen, det var fantastiskt. Vi vann ingenting, vi gick inte till någon final eller någonting. Det gick inte så bra, men vi var ändå där och gjorde våran grej. Och det var en pojkdröm, det var jättefint faktiskt. Det var speciellt. Så att nu kan jag säga att jag har sjungit i Melodifestivalen. Och det är inte så många rappare som vågar göra det eller har gjort det. Liksom. Så att det tycker jag var häftigt att få ha gjort det och ha det på meritlistan. Vad var roligast med att vara med i Elgigantens reklamer? Vad har du fått för kommentarer på det? Jag har fått alla möjliga kommentarer. I början var kanske inte folk så glada, de ville bara att man skulle rappa och sådär. Men för min del så vill jag alltid göra reklamer. Jag ser det som en installation. Jag är ju konstnär i grunden, så för mig var det bara att göra såna roliga filmer. Jag tycker att det är jättekul. Min idol när jag var liten var Charlie Chaplin, och han gjorde alltid så här roliga stumfilmer som man än idag kan kolla på och skratta. Även fast det inte finns något ljud så är han väldigt rolig. Och när jag fick chansen att ha en humoristisk karaktär i de här Elgiganten-filmerna så tyckte jag att det var perfekt för mig. Det var ett perfekt jobb som passade mig. Och det var också viktigt för mig för att jag har bara rappat i 32 år och folk ser mig bara som rappare, fast jag vill gärna att de ska se mig som konstnär och lite andra begåvningar också, om man säger, som man har talanger. Och som sagt, jag gillar ju också skådespel och sånt, så om man är född på scenen så vill man göra de där bitarna också. Så att vissa tyckte väl inte det var så kul, medan andra tyckte att det var jätteroligt. Men jag kan säga så här, efter de där reklamerna så blev jag större än någonsin. Om jag var bara rappare på den tiden så blev jag nu typ dogge med hela svenska folket. Så det var som dag och natt. Efter den reklamen så ringde telefonen alltså varje dag i 3 år. Bara på massa jobb som de ville att man skulle göra. Så det var kul. Det var en väldigt bra och nyttig erfarenhet. Så det gör jag gärna om. Hur kommer det sig att du gjorde boken Ibland vill man bara försvinna? Egentligen så, det där är min nya bok, den finns i bokhandeln, den har precis kommit ut och den kommer komma i pocket också, så köp gärna den. Och jag kommer sälja den här också om det är någon som vill köpa den. Den boken har jag faktiskt inte gjort, det är en kulturjournalist som heter Kim Verabuto Norberg som har skrivit den. Om ni vet vad kulturnyheterna är på tv så är det han som presenterar kulturnyheterna. Det är han som har skrivit den här boken. Och när han var liten så var jag hans idol. Så att när han blev stor och han blev journalist så ville han göra en bok om mig. Och då sa jag absolut. Eller jag sa till honom, du borde göra en bok om mig. Och då sa han nej först. Och sen sa han okej då, jag gör den. Och sen gjorde han den här boken. Och han följde mig i 4 år. Och vände ut och in på hela mitt liv bara för att få veta allt. Och så skrev han den här boken. Och den handlar om mitt liv som sångare och som artist. Och om Dogge Doggelito och alla de här grejerna som jag har gjort. Och den har fått jättefina recensioner. Och det känns jättekul att den har kommit. För att det är många som alltid har sagt så. När ska du göra en bok? När ska du göra en bok? Och nu har jag gjort den här boken. Nu kan ni läsa den. Så att nu finns den i alla fall. Av mitt liv och det. Sångarens liv typ. Hur är det att bli igenkänd på stan? Jag vet ingenting annat. Alltså, man måste se på min story.
Jag började sjunga när jag var 7 år i kyrkan. När jag var liten så fick man som straff, om man var busig, då fick man sjunga i kyrkan, i kyrkkören. Och det ville man inte göra. Det var ett straff när jag var liten. Och så fick man sjunga, och så alla skulle sjunga ett solo också. Och så först var det kanske din tur, sen hans tur, sen blev det min tur. Och då var man tvungen att sjunga solo. Och det var så jag började sjunga. Och jag brukar skryta idag och säga att Elvis började också sjunga i kyrkan. Och det var så det började för mig. Och sen på 80-talet så kom rap, och då började jag skriva rap och började rappa på det. Och då hade jag ju sjungit och provat mickar och sånt där. Så då var det ganska lätt för mig att börja rappa på det, för att jag hade ju sjungit förut. Och sen så, liksom rullade det på bara. 1992 så var jag med i Rap-SM och kom på 3:e plats. Och blev Sveriges 3:e bästa rappare. Och från den dagen så bestämde jag mig att jag vill bli professionell rappare när jag blir stor. Och har alltid sjungit liksom. Så att sen den dagen blev man också igenkänd på stan och det. Och då var man typ 15 år. Så att jag vet liksom ingenting annat. Jag har varit rappare och sångare hela mitt liv. Så jag har inte... Jag vet inte hur det skulle vara det andra, om man säger så. Eftersom det är en del av mitt jobb. Liksom. Jag sjunger till folk, jag sjunger på konserter, jag sjunger på tv, jag sjunger på radio. Så att man blir van vid det. Liksom. Att folk känner igen en, eller tittar, eller viskar, eller säger grejer. Det är en del av det här jobbet. Liksom. Så jag tänker inte ens på det. Jag är så van med det. Liksom. Det är inget speciellt, men ändå så är det helt annorlunda på något sätt. För att folk som är med mig så kanske inte vet det, de tycker att det är jobbigt eller tycker att det är konstigt. Men sen tycker de det är jätteroligt när det kommer en jättesnygg tjej och vill prata med mig. Då tycker de, shit vad häftigt. Så det finns både nackdelar och fördelar med det. Liksom. Men det är ingenting som jag tänker på, eftersom jag bestämde mig sedan jag var liten att jag vill sjunga, jag vill vara professionell rappare och allting väldigt tidigt, och rappat sedan 1983. Så att om jag vill göra det som jag älskar, då tillhör det också det spelet, om man säger. Vilken svensk artist skulle du vilja göra en duett med? Jag vet exakt vem jag skulle vilja göra den låten med. Min pappa kom från Venezuela, från Karibien, och i Karibien finns många sångare inom genren salsa-musik. Och inom salsa så finns det en stjärna som heter Frankie Ruiz, och han har varit min idol sedan jag var liten. Alltså, jag vill vara som han. Precis som jag ville vara som Muhammad Ali när jag boxades, så vill jag bli som Frankie Ruiz när jag sjöng. Och hela livet har jag lyssnat på honom och älskat honom. Och tyvärr så dog han 1993 av droger. Så att jag kommer aldrig få göra en låt med honom. Men det hade varit min dröm faktiskt, att få göra en låt med Frankie. Han har berört mig så mycket i mitt liv, i mitt hjärta, och följt med mig. Så att han är min ängel typ. Vad händer härnäst? Just nu kommer jag från skolan och jag pluggar teologi och hade en tenta. Sen kommer jag hit till Arboga för att göra den här intervjun. Och när vi är klara här så kommer jag sätta mig i bilen och åka till Göteborg. För att imorgon så jobbar jag som DJ klockan 9 på morgonen på Svenska Mässan. Så att det händer grejer hela tiden. Det bara fortsätter liksom. Det är jobb och man ska vara här och där och uppträda och spela. Och det är en del av det här livet som jag har valt, och jag älskar det. Jag tycker det är jättekul. Fast just idag är jag väldigt trött dock, men det är häftigt att man får resa och se människor och liksom uppträda och göra det man älskar. Tack så jättemycket. Tack så mycket att jag fick komma till din talkshow, Rullande snack. Hur kommer det sig att ni blev artister? Oj, det var en bra fråga. Vi tyckte om som små barn att showa och spexa lite grann sådär. Så det var en dröm som vi hade. Ja, jag talar för mig själv när jag var 6-7 år i alla fall. Så
hade vi den här drömmen om att underhålla och sjunga sånger och stå på scen och sådär. Så att det växte med tiden. Vi vill synas. Se mig, se mig, se mig, se mig. Rickard vill det. Nej, men Vi har 7 syskon, vet du, så det är tufft med konkurrens. Jag tänkte om vi blir artister så får vi mycket uppmärksamhet. Skämt åsido. Men vi hade en kärlek till musiken och vi vill gärna förmedla den känslan. Och, ja, alltså alla som håller på med konstnärliga yrken, man gör det för att man älskar det, för att man tycker det är underbart och man brinner för det. Det är ju så. Sen hade vi väldigt tur naturligtvis, som fick en sån break som vi fick. Trots att Louis är med. Just det. Precis. Vad är roligast med att vara artister? Det roligaste, Rickard, vad tycker du? Ja, det är nästan lättare att tala om saker som inte är roligast. Men resande och sådär. Men det är roligt att stå på scen naturligtvis. Och få skapa någonting tillsammans med musiker, artister och uppleva liksom nuet tillsammans med publiken. Det är det roligaste, tror jag. Ja, jag håller med. Det är absolut just det här. Kontakt man kan få med publiken ibland. Och när publiken är glada och lever med. Och då blir man jätteglad själv. Så det är kul. Jag instämmer. Just när man ser att folk blir så otroligt glada. Speciellt när man gör den här låten, du vet. Då lyser de upp och det är mycket nostalgitrippar när vi sjunger Diggiloo Diggiley och folk blir väldigt glada och det ger mycket energi. Det blir jag med när jag hör den. Ja, precis. Man vill bara upp och hoppa och dansa, eller hur? Vilken är den största publiken ni har uppträtt för? Det var i Köpenhamn 1984 på sommaren i Tivoli. 51 000. Vi slog ju Beach Boys gamla rekord på 50 000 så det var en riktigt höjda dag för oss. Är inte den nervöst? Ja, man kan ju bli nervös ibland. Det kan man bli. Jag minns när vi skulle sjunga på Eurovision, då var man nervös. Men det är en slags bra nervositet att det gör att man skärper till sig lite grann. Kanske mer av en spänning sådär, jag vet inte vad ni säger. Ja, absolut. Så är det. Hur var det att vinna med Diggiloo Diggiley? Ja, det var fantastiskt. Eller hur, Rickard? Ja, på alla sätt och vis fantastiskt naturligtvis. Det var ju vårt genombrott. Det första gången vi liksom gjorde tv som grupp i Sverige och fick möjlighet att vara med i Melodifestivalen var ju bara roligt bara det. Och att vi dessutom kunde gå och vinna var ju helt fantastiskt. Så att, det var en väldigt speciell upplevelse. Om folk möter er på stan, ber de er sjunga på er hit då? Nej, Inte så ofta. nej, det händer inte så ofta. Nej. Och det är nog bra det. Eller vad säger du, Rickard? Ja, det händer. Framförallt så sjunger de på den lite grann. De som sjunger Blixtar och Lunder eller Gyllene skor eller Diggiloo Diggiley sjunger någon. Ja, man kan gå förbi. Det händer ju ibland. Så att det händer allt mer sällan då, ska jag erkännas. Den vanligare frågan är, de kanske ser mig eller så säger de, men vad har du dina bröd idag? Frågar de. Ungefär som att jag skulle gå hand i hand med dem varje dag så där på gatan. Eller vad har du dina skor? Ja, precis. Varför har du inte skorna på dig? Gyllene skor. Så att, det är kul. Ni har ju varit med i Så ska det låta. Nej, bara Rickard. Vad var roligast med det, Rickard? Du, Så ska det låta. Det är ett roligt musikprogram. Det är väldigt kul med låtar och sitta och tävla med andra musikanter och artister. Och det är en rolig timme helt enkelt. Man har jättekul tillsammans och försöker komma på saker och så sjunger man både med publiken och med sina kollegor där. Så det är bara roligt. Vad var roligast med att vara med på Allsång på Skansen? Ja, Det var ett roligt program överhuvudtaget.
Det var ju verkligen kul och kul stämning framför allt. Det var riktigt kul stämning och härlig publik. Och, ja, det var bara sommar och skönt och härligt. Jättekul. Svensk sommar, för det regnade kan jag tala om. Det regnade. Ja, innan Ja, det var värsta stormen innan. Precis. Ja, det blev bra till slut. Det blev bra diskussion. Min dröm har alltid varit, vi är från Göteborg allihopa här, men jag bodde med min familj 10 år i Stockholmstrakten och vi älskade att gå på Skansen. Och min dröm var alltid att få sjunga Stockholm i mitt hjärta, och det fick vi göra den gången. Det var härligt att få stå på scen och göra det, inte bara sjunga framför tvn. Stockholm i mitt hjärta, när vi sjunger. Vi vrider oss lite så här för det är ljuset. Ja, just det. Vad händer härnäst? Ja, du menar med oss eller? Ja, vad händer pojkar? Vi ska njuta av sommaren. Vi gör Allsång på gränsen här just idag om några timmar här. Norska motsvarigheten till Allsång på Skansen. Och sen så har vi lite semester med familjen och vi har några gigs i sommar vi ska göra. Ja. Jag jobbar på radion hela sommaren. Jag är ju på P4 så att... Ja, så när du är vaken på natten så kan du lyssna på Rickard. Yes. Då kommer du somna garanterat, kan jag lova dig. Vi lyssnar till Önskenatt med Vaken med P3 och P4. Det här är Rickard Herrey och du får nu höra världens bästa låt. Diggiloo, Diggiley. Diggiloo, Diggiley, alla tittar på mig där jag går i mina gyllene skor. Jag dansar omkring på dig och hela världen den log. Diggiloo, Diggiley, himlen öppnade sig. Det är knappt man sina ögon tror. Och jag börjar gästa sväva i mina gyllene skor. Och jag börjar gästa sväva i mina gyllene skor.